Hej, Halldor Paulsson. Jag är här nu. Jag ska läsa en kort dikt som jag har skrivit. En dikt om snöflingor. Tänk om snöflingorna vore små stenar. Då skulle delar av vår jord drabbas av ett grustäcke. Vattnet stiga och dölja husen. Tack för att ni lyssnar på mina dikter. Jag heter Halldor Paulsson. Hej då.